Nu ska vi prata om filmvärldens största kväll som avslutades för en stund sedan. Precis, det blev ju ingen Oscars, vare sig för Ruben Östlund eller fotografen Hoyte van Hoytema. Den stora vinnaren på galan blev istället då Shape of Water-filmen. Men nu ska Wanda ge oss det bästa från galan. Du har tittat upp, suttit upp hela natten i princip. Ja. Ja. Vi är glada att du fortfarande är vaken. Ja, tack snälla du. Men besvikelsen för Ruben. Ja, det var ju snöpligt. Men det var ganska väntat också. En fantastisk kvinna, den här chilenska filmen, var en av favoriterna. Och jag tänker så här. Rubens film talar till hjärnan. Den här filmen talar verkligen till hjärtat. Så. Och det var det som premierades här. Mm. Om vi tittar till de andra priserna så var det ju ganska tydligt väl att vi fick en solklar vinnare till skillnad från Italien. Ja, exakt. Det var inget tvivel om att det var Shape of Water av Guillermo del Toro som hade 13 nomineringar och det blev till slut 4 stycken statyetter. Vi kan kolla när han tog emot bästa filmpriset. I am an immigrant like Alfonso and Alejandro, my compadres. Like Gael, like Salma, and like many, many of you. And in the last 25 years, I've been living in a country all of our own. Part of it is here, part of it is in Europe, part of it is everywhere. Because I think that the greatest thing our art does and our industry does is to erase the lines in the sand. We should continue doing that when the world tells us to make them deeper. Ja. Det var ett fint tal. Och Mexiko var ju den andra stora vinnaren kan man säga. Coco, den här animerade filmen som handlar om, som bygger på mexikansk tradition, var också en av vinnarna på galan. Mm. Men annars var det MeToo återigen. Såklart var det ju bara kvinnor som tog upp det här i sina tal och presentationer. Typiskt, ja. Men det gjorde ju även världen, Jimmy Kimmel. Så vi kan kolla på det, ja, det också. Det mm. Never says a rude word. And most importantly, no penis at all. He is literally a statue of limitations. And that's the kind of men we need more of in this town. Precis, men var det en bra gala? Ja, nej, den var inte så rolig, det var den ju inte. Men jag tyckte att den höll ett relevant, politiskt och väldigt allvarsamt introduktion till den här galan. Mm. Så det var helt korrekt, tycker jag. Faktiskt. Mm. Det var lite försmak. Vi ska få mycket mer från både dig och från Oscarsgalan. Och det blir analys av klänningar och trender med mera lite senare. Mer klipp och mer Wanda. Det tackar vi snälla för det.